galaxer i mina braxer. 13 juni. Årets sommarlovsmorgon i Sveriges Television heter Vintergatan 5A och är ett rymdäventyr för hela familjen. Ett äventyr som kommer att sändas alla vardagsmorgnar hela sommaren. Rent fysiskt så handlar det om några ungdomar som dras iväg ut i rymden tillsammans, vill jag säga, med sin taxichaufför, en mycket viktig person. Nu har jag missat sportspegeln igen. Ska du på? Det kommer! Rymden. Ungdomarna, invandrartjejen Mira, amerikanen Glenn och den rödlätte svensken Henrik är betydligt mer entusiastiska över rymdresan. Helt enkelt, det är kul. Det är spännande. Det är verkligen spännande. Det är ett stort äventyr att byta perspektiv och att se att det faktiskt finns ett universum som vi inte vet hur stort det är. Större delen av handlingen i Vintergatan 5A utspelar sig ombord på det här intergalaktiska rymdskeppet. Men just nu i april och maj spelar man in landningarna. Bland annat den gula ökenplaneten, den gröna skogsplaneten och den mörka grottplaneten. Ah, vänta lite! Min pappskalle! What, din pappskalle? Hör du, pappskallar mig lagom. Tror ni att det kanske finns... I grunden handlar Vintergatan 5A om existentiella frågor och filosofi för barn. Varför är vi här? Är det bara vi som är här? Ja, att få se världen från ett helt annat håll. Är det bara en dröm? Eller vems dröm? När man tänker på det så... Det är det just nu vi kan förstå att vi själva är rymdvarelser. Den 13 juni är det premiär för årets sommarlovsmorgon. Och ja, en gammal rymdhjälte finns också med på ett hörn. Och hur var det här? Är du Kapten Zoom? Kapten Zoom! Galaxer i mina brakter! En natt så dyker en